Tack vare Nils Eldhammar, en av de som startade Sjöbruksmuseum i brandstationen, eller spruthuset som det kallades då på den gamla goda tiden. Och Eldhammars genuina intresse för sjöbrukshistoria kommer vi strax att vandra genom det gamla bruket som det såg ut på det tidiga 1900-talet. Vår ciceron är folkskolläraren, biodlaren, postmästaren med mera Knut Sandberg, som 1953 berättar för Eldhammars rullbandspelare om vad han upplevde på sin promenad en afton efter skoldagens slut år 1907. Vandringen startar vid Brobyvägens, eller som det tidigare hette Skolgatans, början. Knut kom till Skebo gamla skola som sjukvikarie år 1907, jobbade där ett år, fortsatte till Ytterby folkskola mellan 1908 och 1913, kom tillbaka till Skebo gamla skola, började i Skebo nya skola år 1920 och fortsatte till sin pension år 1943. Varsågoda. Så tar vi och vandrar till höger på bruksbanan neråt. Då har vi där först och främst ett ställe där man gjorde dolomit, det vill säga dolomitugnar. Och där då man hörde dessa stenen mardes, det hördes på natt och dag. Strax ovanför låg Mekaniska verkstaden, som stod kvar än idag, när detta berättas, och gjuteriet, där det görs allt vad som behövdes för bruckets räkning. Så går vi över ännu en liten bro där vid bruket, och då har vi valsväg. Då stannar vi där och går in. Där nere, då kom vi in i Lankarskides smid.
hade vi en lång vit byggnad som låg här till höger. Den är nu borta, det står en liten del av den kvar. Det var kolhus. Där de körde sina kolskrinder året runt ifrån alla trakter i Ryck. Sedan revs ju kolhuset och där byggdes upp så senare året Finberg. Där man valsade fin tråd, ska man säga, 5 mm, 6 mm eller vad. Det var ju roligt att stå där, men man får jakta sig och gå för nära. Och då kanske man har kunnat blivit kvarvalsat. Och där slängarna på röda järn, det får lite hit och dit. Det valsverket drevs nu med elektrisk kraft, det var senare tidsverk. Sen till höger. Och i backen hade vi det vi kallade för Martingen. Det var ju Martingen som hälsade mig välkommen till skiv. Och det var helt intressant att se på en tappning. Då hade man då nere, nedanför Martingen, en bana på vilket det stod en massa kanonliknande formar, kokiller som vi kallades. Och sen på en bana en bit därifrån sprang det två eller tre gubbar i tre skor med ett kritspel. Och det var ett roligt att höra det där tre skorna. Och de kunde sin konst. Och så hade vi då uppe i Martängen en gubbe som kallades för Baksidkar som skötte baksidan själva. Tappningsverket till Martängen. Jag kommer ihåg speciellt en som jag minns därifrån och det var Emil Bosset. En skämsam och glad kurre. Vi var grannar uppe i skolan, han bodde nämligen där istället. Och vi hade mycket gemensamt vi två. Då, och sen har vi, om vi fortsätter då ner genom verkena, neråt kajen, dit nu en hel del av det här bördes, så och inte minst slaggen ifrån Martängen bördes ner. Och det fullastade vagnarna med göl som sedan skulle till valsverket och värmas ännu en gång i välugnarna för att valsas. Där minns jag att det fanns också en vällare. Och den sista var hittan Konrad Karlsson, en skämtsam och snäll farbror. Han lever visst än idag, om jag inte misstar mig. Sen hade vi då Bruksgatan. Kom man in till någon av bruks av smederna i deras bostad, så hade de hade i regel ett rum. Och ett kök var, skulle stiga. Och rummet där inne, dörren till det var i regel mycket noga stängd. Öppnar man den dörren, så mitt för där man stod, stod det en stor säng uppbäddad med vita, bländade vita överkast. Och där uppe låg en kudda, lika vita som överkastet. Det var rätt underligt att se smeden som satt i köket ifrån Martängen och valsverkena och tänka sig att den där sängkammaren, det var hans. Där låg han och där låg frun. Men det var nog lite annorlunda ordnat då för sängkastet, det var nog underlagt mycket noga. Gummorna, bruksmedlas gummor, de måste ha en honör. För visst kunde de treta, det kunde de visste, pris som kan än idag, de gamla gummorna. Men de hade en väldig respekt för sina gubbar, för smederna. Ja, så gick då bruket till 1924. Och då kom det tråkiga. Då lagbrukes ner. Det hade gått hur som helst de sista åren.
finnas någonting som påminner om det gamla bruket. Och till sist så mognade beslutet och så skaffade jag ett upprop, satt in i tidningar och skickade ut en blad där alla skevobor. Och så 1941 tog vi upp här för första gången en tradition som var mer än 100-årig, kanske 200-årig, nämligen midsommarfesten. Den midsommarfesten 1941, den glömmer jag aldrig. Och det glömmer nog inte de gamla skevorna heller. Därför att här fanns de som fick vara med, som inte hade sett varandra på 30 år och kanske mer. För att då utfästa minnet av bruket så väcktes vid samma tillfälle förslag om att vi skulle samla till ett minnesmärke. Och det behövde vi inte mer än ett år, så var den saken klar. 1942 vigdes minnesstenen in, som nu står.